turn my headphones up. We here, it's your world. Straight motherfucking ballin'. Yeah. Part 2, still ballin'. Som gör det bra, springer ifrån Wängberg. Kan han få in bollen också, vid ny hörna här. Ja, fin aktion där från Stigedal. Mot Jaldir. Han kan fortsätta på vänstersidan, Dennis Jaldir. Ajeti, Wikström finns i straffområdet. Här borta är Wikström. Wikström vänder om och skjuter. Sämre boll där mot Dahlström. Se om det kan hända någonting här nu för Dennis Jaldir. Jaldir. Ja, får över den mot bortre. Här är det farligt. Wikström. Det gör jag helt på ett bra sätt. Och bollen fram. Här kommer Jaldir. Jaldir. Sätter lite sätt och det är kvitterat. Så är den. Och som är svår att hinna, men han gör den då, Dennis Jaldir. Stiger, men framförallt så är det Dennis Jaldir som hamnar i en mot en situation här med Haliti. Råholt också. Nu kan det bli någonting för Umeå. Bollen tillbaka mot Jaldir och Jaldir! Jätteräddning Pettersson som hänger med. Vi ser Ajeti komma med där lite grann också. Men framförallt också benparaden här. Vilken kontring av Umeå. Det blir mer här från Dennis Jaldir. Här är ett avancerat avslut. Såklart som står på spel. Men i snitt så tar Umeå en poäng per match. Han har tagit 8 poäng på 8 hemmamatcher. Möjlighet nu då kanske. Och det är väldigt, väldigt nära när den bollen tar i stolpen. Direkt offensivt byter det där. Guys. Och så behöver vi göra mål. Amekovic då, kan han göra mål? Söker efter Jeboan. Målplatsen här till Jaldir. Man kan utmana här mot Dahlström. Kvickare än Dahlström tar sig runt och förbi. Det blir ingenting av det där. Ja, så vi får stå bra till. Lyfter fram den här nu till den kvicke Jaldir. Dennis Jaldir letar efter Ajeti. Här är det Dempte som kan lägga den till rätta. Får med sig den ändå. Tappar lite fart. Utmanar sublinen. Där är han snabbare. Jaldir. Marcus Nici. Några riktigt farliga chanser för Umeås del. Jaldir. Fin nedtagning Wikström. Hit på bollen, här kommer det Wikström. Ja. Farlig på. Rökelse nu för Umeå. Gångboll söker Jaldir, den är perfekt och så kommer... Jaldir. Där gör han ju bra. Jaldir mot Svensson. Lyfter in bollen sen. Går förbi Dante. Här då. Här öppnar det upp sig för Jaldir. Han har ingen riktigt på papp. Tar tillbaks den. Dennis Jaldir fortsätter fram. Här är Ametovic. Här borta laget. Jaldir. Skyddeförsvaret lyckas inte få tag i Jaldir. Då kommer Schütt landa bara hos Wikström. Och Jaldir som får en smäll. Och då får vi inte gult kort här för Karlin. Trodde att det skulle dyka upp. Jaldir. Framåt Masur. Masur som inte får ordning på vare sig. Spelvändning. Nu ska vi se vad Umeå hittar på här. Jaldir. I en kreativ spelare. Och Ajeti. Och skottet kommer. Och det är helt. Ajeti som fick den. Och håll då.
hörnet. Dennis Jaldir lyfter den till Chenoufi. Jo, arbetar sig framåt. Viktig touch. Och avslutsläge då, Jaldir. Ja då, den är fin den där bollen. Och han får problem, Karlsson. Kämpen. Och inifrån Jaldir där, bra spelat. Inlägget är ganska bra, massor finns där. Långt ifrån att han har mött den där bollen. Ett inlägg från Jaldir. Den landar fint ut på kanten. Men där har vägen till Jaldir. Då kan det bli en omställning här för Umeå. Kommer de på bred front här. Går lite långsamt där borta. Jaldir. Eller straffområdet. Ajeti vill ha straff. Får det. Bra inspel där. Backa, men han når inte. Och det är en viktig brytning. Lag tar ledningen. Så första målet i den här matchen. Det blir nyckeln. Robin Wallinder har dirigerat sin tvåmannamur. Här kommer Jaldir. Bollen går förbi. Samtliga där i straffområdet via touch på Ljungskiles spelare. Och, det har ju varit problematiskt för Umeå. 20 mål den här säsongen, sämst av samtliga lag. Man lämnar planen mållösa i 5 av de 7 senaste matcherna. Kommer nu den här bollen in som är bra! In där. Stigedal här, han är i närheten. Jaldir. Bra högerfot. Är för långt för att skjuta. Men han testar! Oj, oj, oj! Ja, Dennis Jaldir. Det där är faktiskt inte... Spelat här nu mot Hopkatt. Förlänger ut till Dahlström. Och texten undan av Jaldir. Det slarvigt sen ifrån norrmannen. Återvunnet där av Kärlin för Ljungskile istället. Branne Falk tar fart här. Tappar bollen i sin tur. Pavic. Kvängberg kommer i full fart. Här går bollen framåt Branne Falk, men den är inte tillräckligt bra slagen. Passningen från Dahl som ändå kanske kan jobba tillbaka den mot Jaldir. Jaldir får... Väldigt trångt där för honom. Jaldir. Ännu trängre läge och då blir det hemma frispark. Mishka. Hopkatt. Samspelar med Dahlström. Och då blir det en inspark. Krasnicki. Jaldir vinner tillbaka den bollen i ett bra läge. Rututas vid arenan. Det är Norrby supportrar som firar en kommande seger.